Frågeord. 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 Var? Var? Var är du? Var är du? Jag är i skolan. Jag är i skolan. Varifrån? Varifrån? Varifrån kommer du? Varifrån kommer du? Jag kommer från Tyskland. Jag kommer från Tyskland. När? När? När kör Johan? När kör Johan? Johan kör klockan två. Johan kör klockan två. Vem? Vem? Vem sover? Vem sover? Johan sover. Johan sover. Vad? Vad? Vad läser Johan? Vad läser Johan? Johan läser tidningen. Johan läser tidningen. Frågeord. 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 Var? Var? Var är du? Var är du? Jag är i skolan. Jag är i skolan. Varifrån? Varifrån? Varifrån kommer du? Varifrån kommer du? Jag kommer från Tyskland. Jag kommer från Tyskland. När? När? När kör Johan? När kör Johan? Johan kör klockan två. Johan kör klockan två. Vem? Vem? Vem sover? Vem sover? Johan sover. Johan sover. Vad? Vad? Vad läser Johan? Vad läser Johan? Johan läser tidningen. Johan läser tidningen.